Hallå allesammans, välkommen till mig Smutsen och den godomliga individen Kalsongbjarke som står och tittar med mig med ett grymt överbett. Och nu monar han också fast det inte gick. Det kommer vara lite flamsigt, det kommer vara lite tramsigt. Jag har inte spelat Minecraft tidigare. Det här är då någon form av mod som Bjarke har tvingat mig till. Vi har typ spenderat ett halvt sekel på det här idag för att kunna få till det här att fungera. Här är vi. Det fungerar, fast inte på det sättet som det var tänkt. Och nu kan jag ta av mig glasögonen. Det behöver jag inte ha när jag sitter så här nära skärmen. Så, då ska Bjarke guida mig genom det här äventyret och hoppas att ni alla hänger med på resan på ett eller annat sätt. Fan, vad har de gjort med YouTube? Vad säger du, Eminati? Och jag ser ut som en jultomte. Den nu ska vi se, var det på EM man såg det? Så här ser jag ut, jultomte med läppsyl. Tror jag. Men Bjarke, han ja, läppsyl. Och Bjarke har kalsonger som man inte har bytt förrän jultomten kom förra gången. Ja, det är inte så noga. Det är inte så noga, det säger du bara. Vad händer om du hoppar in i portalen? Vänta, jag ska bara sätta upp så att alla chattar funkar här också. Jag måste poppa ut mina chattar. Annars så tar inte addonen den i, vad heter det, i OBS. Så där, ska jag bara kolla kicken också att den funkar. Innan vi börjar ordentligt. Så. Vad händer om jag går igenom portalen? Okej, då får jag välja vart jag ska börja någonstans. Eller? Cave, the original... Ja, i och med att vi är i team så kommer vi att hamna på samma ställe. Och då ska välj du ett så sätts vi på andra sidan. Okej, ska jag välja då? Ja. Shaft. Tavstar, great. Är Bjarkis riktiga namn, ja? Han heter Bjarke. Han är en invandrare i Sverige. Ja. Liksom, han lämnade sitt egentligen riktiga namn när han kom till Sverige. Han hette egentligen Bjarke Ur. Ja, ja. Bjarkur. Bjarkur, ja. Men så var jag tvungen att försvenska det, så ni skulle förstå. Han var trasig ur när han kom till Svedur. Ja. Ja. Så nu kanske Eminate förstår det. Har du hamnat någonstans? Ja, jag är vid någon... Lust käft. Nej, men den här nu, vad heter det? Och där var du. Jajamän. Fan, guys, ja. Alltså. Då vill jag fråga Eminati först där. Hör du Bjarke? Jag kanske ska säga någonting också då. Det är kanske en bra förutsättning. Ja, bra, då funkar det. Du får hjälpa oss lite, för jag har hållit på med ljud här. Det har inte alltid kanske varit det bästa. Så vi får se om det är någonting som låter jättehögt eller jättelågt. Får jättegärna hjälpa oss. Nej. Okej, vad går det här ut på nu då? Nu ska vi ju då enligt den här questboken bygga en ny värld. Om det är minsta. Eminata, han säger att han kommer klaga sönder om något är tokigt, och det är jättebra. Jag har redan börjat gräva här. Vart ska vi? Okej, ja. Questboken då. Right click to open quest window. Jag högerklickade, det hände ingenting. Jag har ett bi här uppe som håller på att droppa en massa grejer. Avföring eller? Ja, nu fick jag den. Vi fick ju sån här. Så. Ta den. Lägg ut den någonstans. Och slå sönder det blocket. Läs inga varningar. Var är den? Eller var är MR, vad skulle jag lägga ut? Tärningen. Okej. Med högerklick lägger du ut. Där kom den ut. Jag försökte, den började hacka istället. Ja. Vänta, jag ska bara akta mig lite så. Nu kan du bryta det blocket. Okej, nu kör vi! Ja. Vad ska jag göra? Slå på den. Slå på det med vänster knapp.
Vad hände? The broken path to succeed. Jaha, var det allt? Ja, det är allt. Det kom 5 block och en skylt. Ja. Jävligt kul, Bianchi. Okay. Men jag fick 2 hönor här. Jag kastade ut äggen och så fick vi 2 kompisar här. Ja. Jag fick lite kistor av det här biet, så jag lägger ut det här in i detta huset som... Oj, jävlar. Nice. Tjena, Marcus! Minus Mannes is in the house! Yeah, yeah, yeah. Bra, precis. Bra, dabbar. Jag lägger en kista där. Då kan vi slänga in allt krimskrams där. Okej, okay, då slänger jag questboken in där. Eller hur? Ja, det kan du göra. Den är tillgänglig på E-knappen ändå. Ja, jag vet. Jag tänkte, det känns så jävligt onödigt att jag springer omkring med en questbok i handen. Ja. Men då börjar vi med quest 1 helt enkelt. Ja, jo. Det är tack. Det är bra med mig. Hoppas du står till själv. Fråga inte Bjarki. Jag vet att du skrev er, men Bjarki, han har inget talan här. Alltså, vi ska bara gå åt ett håll här nu, eller? Ja, bara bryt lite block. Okej. Okay. Du ser där uppe så står det liksom stone. Det är de blocken du ska bryta. Då får du sådana små pluppar. Ja, det stod att jag hade någon quest klar här. Mm. Som sagt, jag har typ inte spelat det här sedan det var en betafas allesammans. Ja, du kan ju svara Marcus om du vill, om du mår bra eller inte. Nej. Vadå? Stone Age? Hur kom du in? Ja, jag har utvecklat. Och då tar du, om du trycker på E. Ja. Yeah. Och så hovrar du över de här små stenarna och trycker på U. Så kan du se vad de är used for. Cobblestone. Ja. Ja. Och hur bygger man en cobblestone då? Ja, de har 4 sådana. Ja, sätter ihop 4 sådana. Ja, okej. Okay. Nu ska vi se. E. Nej, okej. Okay. Så. Grattis. Ja, sen kommer man till en stone där. Först, alltså. Ja. Där. Och då kan vi gå in i questboken igen, så ser du att vi har ett litet utropstecken på boken. Yeah! Och då ska vi då lösa ut en reward som vi fick för att klara av den. Random reward. Men jag har ju något utropstecken på rock and stone här också. Ja. Ja. Tryck på det utropstecknet. Ja, nu fick jag. Nu fick jag den. Tryck på random reward så får du se vad vi får. Chainmail leggings. Ja, och fick du ett par brallor. Ja, de lyser skint fint genom mina tomtegrejer. Härligt. Ja. Sen skulle jag vilja att du trycker på F7. Det är därför jag har Bjarke här i Eminate. F7. Ja, det är 10 gånger jag har tryckt nu på F7. Ja. Ser du sådana här kryss här inne? Nu ser jag det. Ja. Ja. Gult kryss betyder att nattetid så kan här spana undisar. Okej. Okay. Rött kryss betyder här är tillräckligt mörkt för att det ska kunna spana undisar här när som helst. Okej. Okay. Sånt vill vi försöka undvika så här i början. Okej, okay, men du sa ju åt mig att gräva åt ett håll och då gjorde jag det och nu fick jag skit. Nej, jag sa åt dig att slå på block. Det var ju det jag gjorde. Inte gå in här och gå 1 miljon block in i väggen. Du är otrevlig. Om jag ska svara på Eminatis fråga här då. Är inte det här för svårt om du inte har spelat Minecraft innan? Vadå, jag hackar block, det kan väl inte vara så svårt. Nej, det är inte så svårt. Speciellt inte när jag har min ledsaker. Personlig assistent. Ja, precis. Min överbett snubbe här. Vad är nästa quest i questboken? Att vi skulle slå på händerna. Ja, med crafting table skulle vi göra. Make a crafting table. Ja. Och hur gör man det? Genom att du hugga sten. hur undrar du?
Nu ska vi gå dit. Make crafting table. Click to view recipes. Då ska vi ha 4 cobbles för att göra en crafting table. Ja. Ja. Och jag har 12 sådana nu. Gav du dem till mig eller? Ja, de jag hade på mig gav jag till dig. Du effektiviserar lite för mycket här. Ja, nu har jag gjort en crafting table. Bra. Yep. Nej, det här kommer gå jättebra. Reward, yes. Nu fick vi en trident, fick jag. Ja, jag fick basic pipe upgrade. Mm. Nu ska vi göra en stone chest. Jag går och lägger det i kistan här. Hur gör vi en stone chest då? Click to view valid items. Det vill jag inte göra. Jag vill ju se hur man gör... Jag klickar bara... på cobblestone-kästen där, ja. Cobblestone parts. Och då ska vi ha 2 cobblestone... Okej. En ganska fiffig grej man kan göra är att om du trycker på E och så söker du på cobblestone-käst. Ja, om jag trycker på E och söker på... Skriv cobble-mellanslag-käst. Ja... Då klickar du på den kistan, cobble chest. Ja. Och så hovrar du över den och trycker på A. Ja. Då hamnar den som en genväg där till vänster, såg du det? Ja, den kom här uppe, ja. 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 Då ser du liksom, då behöver du inte hela tiden gå tillbaka och tänka, vad var det jag skulle göra? Utan då kan du bara trycka E så är den där. Ja, just det var det jag skulle göra. Ja. Kan du bokmärka lite sådana recept? Har du så du kan göra en kista? Jag håller på att kolla och testa här. Jag har ingen jävla aning. Jag vet inte om jag gör det på smidigast sätt. Det är inte så viktigt. Det är inte så viktigt. Nej. Hur många behövde jag ha nu då? 8! Yes! Och hur skulle de vara nu? Okej, det är antar att de ska vara 2 i varje då. Uff, oj. Uff, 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 uff. Uff! Yes! I made a chest! Boom! Okej, vart placerar jag? Om jag har en trident här nu då? Hur använder jag den? Den kan du ha på dig. Den bara... tror du håller i den i handen och så högerklickar du för att liksom... ladda och sen så släpper du högerklick för att kasta den. Okej, okay. Så om jag bara markerar den där nere och sen... Okej. Ja, men nu förstår jag, nu fick jag fram den. Ja. Yes, okej, okay. Grymt. Då ska vi se här, om vi tar då den kistan där ute och sen trycker vi E och sen det är väl typ 6 någonting och sen, oj, sen går jag och placerar min lilla där, det var inte riktigt meningen men det gick ju bra ändå. Har du placerat ut ett crafting table redan nu? Nej, du har väl det på dig. Vad är du som gjorde det, va? Shit. Jag vet redan hur den här relationen håller på att gå åt helvete. Du bara kräver massa saker av mig. Alla mina meningar kommer att börja med men du ska, eller du har. Ja, precis. Så, nu har vi en crafting table här. Bra, kolla. Excellente! Tjena, wow. Tjena Nordel, kan vi vara med på servern? Kanske inte just idag, idag är det lära smutsen när man spelar Minecraft. Jag har typ aldrig spelat det här spelet, eller jag spelade när det var i beta och det föll inte mig i smaken. Så du är välkommen någon annan gång, tjena Olsi och tjena Bodda. Det trodde du aldrig, nej det trodde aldrig jag heller, men det är Bjarke som har lurat in mig i det här. Ja, nu får ni fan se till att donera pengar så att jag, eftersom jag har lagt ut pengar på det här spelet. Här kom geten också. Alltså, inte min bror utan geten. Okej, men nu måste vi kolla vad vi ska göra vidare här då. Spännande. Ja. Hej. Okej, nu reward. Då fick vi en flux point. Fick jag. Ja.
Det är ganska bra till väldigt mycket senare. Yes. Då ska vi göra en volo. Make a crook. Och då ska vi ha massa stone rods som vi ska göra oss av cobblestone. Alltså nu måste jag ha väldigt mycket mer, vad heter det, stenar här. Jag la ju av med allting. Ja, då var till jag går ut och banka. Mm. Fan, vilket jävla sätt. Japp. Men jag fick inte banka för långt, då blev ju du upprörd, sa du. Då blev jag väldigt, väldigt arg. Okej. Det känns ju mer naturligt att om man gör en fackla istället om det börjar bli för mörkt. Det känns väldigt naturligt. Du kan ju söka upp receptet på om du vill göra en sån. Jag tror ekot kommer i sånt fall ifrån Bjarkis output. Eminati. Skyll på mig. Ja, ja. Nu fick jag en massa bajskorvar jag står och hackar med här. Nu har du redan gjort din vololo. Ja. Du har ju gjort det här förut, det märks. Alltså jag vill egentligen inte säga det, men jag är självutnämnd distriktmästare i Minecraft. Ja, just det, det är så det är. Mm. Oj, just det, man får inte byta block innan man hackar klart. Och då blir jag, okej. Pro gamer, I don't think so. Nej, jag tror det här, jag har ju aldrig liksom brytt mig om Minecraft. Det har ju varit mega populärt och allt sånt där. Och jag bara, nej, jag orkar inte spela Minecraft. Jag tyckte inte det var roligt då, det verkar inte vara någonting för mig. Men nu har jag ju då en riktig mupp som ska guida mig genom de första... En självutnämnd distriktmästare, om jag får be. Självutnämnd bajsög med ett fett överbett kalsonger skulle jag vilja kalla dig. Du ser bara detaljer. That's who I am. Yes. Oj, nej. Nej, men nu var jag väl lite precis för tidigt igen. Det där är en tid du håller i funkar som ett svärd. Det är bara bra. Ja, det funkar väldigt bra på att hacka också i bergsten. Precis lika bra som alla frön och det jag använde förut. Du får inget för det om du inte hugger med en tom hand, tror jag. Vadå? Om jag får vadå? Får du såna pebbles? Jag vet inte. Hur många pebbles har du på dig? Inte många. Jag bara hackar. Stone pebbles. Uppdraget sa ju with your bare hand. Med dina björnhänder. Ja, men vad fan då, Bjarki. Det är ditt fel. Ja, du stått och huggit som en idiot. Aj, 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 aj. Det är inte konstigt att aliens inte besöker oss. Det är vi som är planterade av aliens här. Sådana försöker se, testar, okej, okay. Vi byggde en rymdmaskin. Hur många årtusende tar det innan de här infantila clownerna som var för dumma för vår egen civilisation kan ta sig ut i rymden och träffa oss igen? Så nu sitter de uppe i ett moln och bara garvar åt oss. Kolla hur dum man hackar sten utan med ett verktyg och får inte de här grejerna som vi ska ha. Liksom. Det är normalläge. Hammare är nästa. Du, vänta nu, ta det lugnt. Jag har lärt mig att vi kommer behöva de här nu. Nu jag fattar grejen. Jag håller på att hagga mycket sten här nu. Och jag har lärt mig att inte hacka för långt heller. Mm. Men om jag ska bara avslöja en liten grej, så kommer den här hammaren som du ska bygga, den kommer ju hjälpa dig att hacka. Kommer hjälpa mig att hacka. Det tror jag. Hur tar man bort? Okej, det var också. Vad bra. Skönt. Ska vi se. Not enough material. Men så. Kan man dela upp dem här på något smidigt sätt, eller? Nu kom den här fulljöken här. Om du bara håller allting i näven och så drar du över alla rutorna, så delar den upp det jämnt. Okej, så jämnt det går. Mm. Finns det något smidigare sätt att plocka upp den och klicka på allting? Plocka upp vad?
Ja, men det står ju till exempel två där ute. När jag tar den så blir det, då byggs det ju mer hela tiden. Jag tänker, finns det någon så här auto bara pff? Jag håller inne shift och klickar så gör den av allt. Okay. Allt som ligger i shift, i den. Nu. Jag får ju upp så mycket jävla rutor hela tiden. Jag blir ju aldrig av med dem. Press. Ja, det är lite square, va? No shit, Sherlock. Kan vi inte bara kasta iväg den? Drag and drop. Jag är noob. Trident, inte tid. Tid, trident. Men för det där står ju, not enough materials, whatever. Få bort den. Jag vill inte trycka. Nu, den är kvar där uppe. Osa, nu samlar vi kraft här. Tydligen har jag gjort en hammare. Eller fick jag det för att du gjorde det, eller? Ja, jag gjorde en hammare och du har väl fått den i reward, antar jag. Ja. Nu fick jag massa potatis och melonsäd. Mm, det är bra. Spar på säden. Ja, men nu ska vi se här. Hur blir jag med rutan uppe till vänster här då? Där det står hur man gör den där... Dra den neråt till... Rakt ner. Dispose här, okej. Okay. Ja. Ja, ja. Och nu när jag har den här crafting-rutan uppe, hur backar jag ut från den här på ett smidigt sätt då? Är det bara escape, back, eller? Sudda ut, så hoppar du ett steg bakåt, escape, så hoppar du ur den. Vad sa du att jag skulle göra först? Om du trycker på sudda ut-knappen så hoppar du ett steg bakåt, om du har liksom bläddrat väldigt långt. Okej. Och escape så stänger det fönstret. Bra. Bra! Jag har massa morötter. Nu ska vi kolla. Questen! Nu märks... Nej, inte där. Hur jävla flummig jag är. Nu ska vi... Nej. Jo, det var ju rätt. Där. Questboken. Sapling. From mining dirt with a crook. Måste jag mina dirt with a crook nu? Eller det har ju du redan gjort. Men jag måste ju göra en crook först då. Ja. Ja. Krok. Men hur får man dirt? Genom att hacka... Det stod ju att hacka... Mining dirt with a crook. Det är väl det här nedanför? Ja. Ja. Men du ska mina dirt. Hur får du tag på dirt? Med en crook? Nej, du ska slå på dirt med en crook. Ja, därför ska jag göra en crook för att mina dirt. Okej. Jag ställer mig här och... Du är ingen snäll människa. Det är bara så du vet det. Jag vill bara säga hur du... Nu ska vi ha här. Går vidare från detta. Men måste jag till crafting table för att få fler rutor för att kunna crafta någonting? Eftersom jag bara hade 4 i mitt eget förråd. Ja. Ass. Oj, högerklick också. Så, nu ska vi se. Det var... Nej. Boop. Fick jag en krok. Så, bra. That's done. Mm. Skulle vi göra en hammer? Det kommer jag säkert också behöva. Mm. Hammer smashed face. Vad skulle vara för hammer? Hammer down stod det just. Nej, där var ju escape. Och då är det stenhammaren. Den ja. Åh, ska vi ha sådana där också? Det hade vi. Det var bra. Fan. Oj. Sitter folk och gör det här hela dagarna? Säger jag. Gala. Säger du och gör det hela dagen? Nej, nu ska vi se. Stone crook. Nu ska vi hitta dirt. Mm. Då råder jag dig först att trycka på E. Och sök på dirt. Det var mycket dirt. Mm. Ta den som är allra först. Klicka på den. Ja. Och då ser du där uppe har du olika flikar på... Att man kan göra det via create eller tipped. Men vi har ju en hammare. Så vi gör det ju via hammarfliken. Aha.
Och då ser du i mitten så ta sida 1, ja. I mitten där så ser du de, om du hugger de blocken som cirkulerar där så får du en dirt. Så om du hugger gravel med hammare till exempel och klickar på gravel när den dyker upp. Jag tyckte på, du tyckte på den. Då måste du hugga en cobblestone med hammaren för att få den. Okej. Okay. Men vad skulle jag med den här hooken då? Du ska slå på dirt med hooken. Ja, men slog inte jag på dirt här precis? Nej, du slog på mossblock. Det står där längst uppe vad det är du tittar på. Stone tittade på. Aha. Lite. Men vart har vi dirt då? Mm. Då tar du din hammare. Och så om du tittar på det här blocket så ser du att om du hugger detta blocket, inte det blocket, utan detta blocket, så kommer den att förvandlas till gravel. Hörde du create? Är det en trevlig mod? En create mod? Ja, nu har jag slagit 2 gånger, 3 gånger med den här. Ja, men håll inne tills det går sönder. Så. Så plockar du upp den gravelbiten som du fick där. Och så lägg ner den på marken. Fan vad ful. Du är så jävla ful alltså. Okej, är det tvåan? Det blev det gravel. Ska jag lägga den på marken där? Lägg ut den. Slå den med din hammare. Igen? Jaja. Nu blir det en dirt. Ja, men shit. Ja. Lägg ut dirtblocket. Och slå den med hammaren. Igen? Vad håller du på? Är du jobbar du som hålgörare eller vad är grejen? Nu fick jag sand. Och vad händer om jag lägger ut sand? Lägg ut en del. Och så fick jag mossblock. Nej, dust fick jag nu. Och vad händer om jag lägger ut dust då? Dust, nej! Nu kör vi! Hela vägen. Det händer ingenting. Det är sista. Japp, det var sista. Jag tänkte säga det. Jag tänkte, försvann dusten i vinden nu? Men nej, jag hade fortfarande kvar det blocket i alla fall. Shit, vad jobbigt. Och så kan du då med din hammare, om du tittar på de här cobblestone igen, och så knappen bredvid ettan på tangentbordet, om du håller inne den så lyser alla liknande block upp. Du läser inte upp. Oj, nej, nu kastar jag kastar min hammare visst. Ja. Bara blocken som du tittar på lyser upp. Det är en skitstörig del av modden. Tryck på E. Det är skitstörig. Ja! Och så bredvid huvudet så finns det en muffler. Och så, ja, vad kan det vara? Whistle. Du har redan gjort det. Det är avstängt. Ja, bra. I am faster than you, my master. Ja, okay. Jag bara försöker sakta ner för att du ska för farbrorn ska förstå. Så, då veinminar den så kallat. Och då får du upp allting som är av samma typ av block. Så om jag skulle mina mossblocket här, då försvinner alla mossblock i närheten? Ja. 64 blocks. Det funkar på allting förutom vanlig stone. Funkar inte på dig heller. Lyssnar inte jag upp? Nej. Oj, för knapp. Vanlig stone går inte, men på grass mining går. Vad är det här för något brunt här bredvid då? En chocolate cake. Ja, det är en kaka. Tror du det var det där biet som hade släppt en bra skit? Jävla bra skit från ett bi alltså. Vad är den röda pluppen i kakan? Okej, nu är det. I stole it. It's mine, it's all mine. Okay. Nej, den är väck. Va? Okej, okay. Ja, jag trodde jag hackade upp den nu.
Men jag har en skylt här, fick jag också upp. Också. Men då, vänta, då måste jag kasta ut de här grejerna här nu då. Okej, då ska vi se så. Och sen ska jag bygga en sån där. Och sen ska vi ta sån. Och sen ska jag... Woof. Och då fick jag en dirt. En dirt, ja. Och den ska du ju slå med din crook. Och den ska jag slå med min crook. I'm not a crook. I'm not a crook. Ja, jag slog den och då fick vi saplings. Så. Åh, oh, det är lite stressfullt det här känner jag, vet du. För fan, I'm too old for this shit. Du kan också lösa ut lite rewards. För då får du dirt och allt möjligt. Ja, jag gör det nu. Dirt. Jag vet inte, jag kollade inte vad vi fick för rewards. Chainmail boots. Get andesite! Är vår nästa quest, eller? Bibribop. Wood. Kan vi väl börja på. Okej, okay, för jag tog det nedanför alla grejer här. Dirt, sand, dust och grejer. Ja, det är okej. Okay. Men okej, okay, då går vi på wood. Eftersom du är lite sexuellt anspelning. Så det låter ju trevligt. I got your wood. Yeah. Och då skulle jag självklart kolla, vad skulle jag göra? Chop down a tree. Make sure you have enough room for a tree to grow. You can make a sapling grow faster by running, jumping and sneaking near it. Ja. Okej, okay. Vi har inget träd här nu. Vi har blommor. Nej. I taket däremot. Du fick en sapling, va? Självklart. Tror du tvivlar på mig, eller? Den ska vi, vad heter det, plantera. Är det bara lägga ut här eller? Den måste vi lägga på dirt. Okay. Man planterar väl inte träd på ett mossblock. Så. nu kommer jag inte ihåg mer. Okej, okay, jag lägger ut gravel och sen skulle jag hacka med min hammare här. Du fick dirt i reward. Ja, jag såg det. Jag fick dirt i reward. Jag vill inte använda ditt jävla hål. Åh, det är det bästa hålet. Mm. Men det är inte det enda hålet. Mm. Åh, kolla där. Och sen vad ska jag göra nu då? Nu ska jag bara ta min sapling, eller? Ja. Och sen skulle jag stå och hoppa här bredvid. I run in circles. Jump, jump. Hur fort går den då? Jag vet inte, men vi får se till att här inte ligger en massa annat krimskrams runt om. För okay. Det kanske inte kan växa om det inte finns plats. Nu har jag gjort det. Inte riktigt så, men okej. Okay. Men då kan man väl göra så här som du sa. De blir inte highlightade det här ogräset. Inte om du har bara näven. Du måste ha något verktyg. Okej. Okay. Okay, då kör vi. Okay, det gäller att trycka på rätt knapp också. Killed. Kill them all. Planterar du någonting där uppe eller? Nej, jag slår ner en massa skit. Aha. Måste det vara gräs runt eller lera runt den här eller på med dirt? Nej, jag bara la ut det för jag hade det i näven. Det här går ingen bra, den växer inte. Har du planterat en egen? Ska vi se om din växer snabbare än min? Nej, jag har inga för du fick allting tror jag. Okej, jag tänkte om jag smeker den här om det går fortare då för wooden. Har du någon annan wood sapling? Eller har du bara denna? Jag har grass, carrots... Melonsi, nej jag har ingen. Jo, där. Oak. Ja, lägg den istället. Aha, varför? Vad gjorde du med min sapling nu då? Du fick den. Fick jag den? Dumma gamla björn. Ta ett ägg också. Du kan vara ett ägg. Oj! Vad fan gjorde du nu? Alltså, taket kan vara för lågt. Alltså seriöst. Det kommer vi plötsligt så är det bara plopp. Sen har det skett ut ett bajsträd här framför mig. Trädet växte ut.
Nej, det gick ju blixtsnabbt ju. Ja, men kan du inte biologi eller? Ja, men varför gick inte det andra trädet blixtsnabbt för då? För att det fanns inte tillräckligt med plats för det att växa. Jag tyckte det fanns ju stor mycket plats här ju. Alltså, ja, men, det är ju det högt i tak. Det kanske är A-stort. Jaha, okej. Okay. Det finns träd som är högre än detta. Oj. Nu fick jag också. Oj. Ja. Nu kliver jag åt sidan här. Alltså, nu står jag och ser CP-skadad ut igen. Ja. Oh yeah. Oh yeah. I got wood. You sure do. Det ser ut som det ramlar bajskorvar på mig i ansiktet. Ja. Så. Det känns som att jag börjar få fullt upp i mitt skafferi här. Ja, var är alla mossblocken som ska vara här? Är de i ditt skafferi? Nej, mossblock, vad är det för något? Det är de 15 du har på dig där som ska vara i alla de här hålen som du hela tiden slår upp. Tom, ja. Vilka 15 pratar du om? Jaha, nej, okej, jag trodde du hade dem på dig. Nej. Förlåt, jag hade helt fel. Så du kan inte hålla på och ljuga så här för mina tittare? Ja, nej, alltså jag vet så hemskt mycket om djursex. Ja. Ska vi se. Om jag gör det här rätt nu. Tada! Nej. Och sen tog... Kolla. Du tog alla löv. Det där såg ju inte normalt ut. Det bara sprutar massa blod från dig. Ja, jag åt ett äpple. De är farliga, va? Men nu är det ju för trångt. Så. Nej, men det är oak trees. De brukar klara detta. Du fick inte med alla, bara så du vet det. Vad sa du? Du fick inte med alla, sa jag. Du hukar. Hur hukar man då? Jag hukade inte, utan trädet växte där jag stod och då trycktes jag ner i marken. Ja, men när du får det att växa snabbt, då du ser ut som skift. Att... Skift. Oj, och nu fick jag upp en varning för tröga tangenter, ditt jävla as. Har du stängt av det i ditt Windows? Nej. Jävlar, kan inte säga sådana där saker till mig? Alltså, har du inte stängt av det? Fan, jag har aldrig tryckt på en tangentbord typ 12 gånger snabbt sådär. Eller tangentbord snabbt. Tryck 11 då. 11? Jag har ingen 11. Det går 0 till 9 har jag på mitt tangentbord. Gånger. Du sa att du pep när du tryckte 12. Tryck 11 gånger. Ja, men jag tror att det redan är 5. Du tryckte F11, det blinkade till. Jag vet inte om jag gjorde någonting. Jag undrar vad F11 gör för inställning. Oj. Det är ett stort träd här nu. Det här är inga oak tree. Det är någonting som flyger upp och bajsar på dig. Ja. Flygan bajsade en diamant på mig. Ja, du har gjort advancement till diamond. Ja, just det. Vad skulle vi göra nu förresten här då? Ja, var är vi i boken? Ja. Var är vi i boken? Oh, choice reward. Djungelog tog jag. Så, jag vet inte. Okej. Nu ska vi göra en tinker's tool. Make the basic tinker table. Då måste det vara två stolar. Tror jag. Nej, par... Oh, shit. Måste vi göra två saker här nu? Ja. Bara hovra över dem och tryck på A så slipper du gå tillbaka till receptet hela tiden för att se vad det är. Ja, men när man är inne i den här själva questloggen, då händer ingenting när jag trycker på A. Nej, det har du helt rätt i. Ja, men så... om du trycker på table... Och sen hovrar och trycker av. Ja, så har jag det gjort. Än länge. Ja. Okej, okay. Vi fokuserar på den saken i taget då. Okay. Då bygger jag part builderen, så bygger du den andra. Okej, okay, och då ska jag ha massa crates. Planks. Om jag söker på planks här då. Vill den ha oak planks? Ja, det vill den ha. Hur gör vi oak planks då? Då ska vi ha oak wood. Och hur gör vi det då?
genom massa vatten? Nej. Har du Oakwood på dig i ditt inventory? Det tror jag. Mm. Aha, då börjar jag, jag kolla. Okej, nu är jag med. Jag är så jävla trög. Vad skönt att du sa det. That's what she said. Nu ska vi se. Oakwood. Nu har jag ingen Oakwood längre. Oj. Det här med knapparna, det är inte min starka sida nu. Nej, det är jobbigt med knappar, va? Då ska vi ha pattern och sen ska jag trycka på A på den och då ska vi ha oak tree och sen ska vi ha några sticks också. Mm. Och då behöver vi ha wood planks, treated wood planks. Hur får vi treated wood planks då? Ja, det är om du vill göra treated sticks. Du ser när du kollar på receptet så växlar den mellan olika sorters sticks. Ja, men då vill jag göra en vanlig stick då. Ja. Där, bara klicka på den när det står stick. Då säger den, lägg vilka två plankor som helst ovanför varandra så får du så får du fyra stick. Okej, men nu är det typ fullt. Jag hade redan sticks. Nu har du ännu mer. Ja. Shit. Det här sitter min dotter och spelar helt genialiskt. Ja. Fan, orkar hon? Nu försöker jag backa ut här. Så. Bump, nej. Bump, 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 bump. Och sen ska det vara lite sticks. Det stämde inte alls. Det här just det, jag skulle göra sticks för att göra pattern. Så var det. Och då skulle vi ha dem i den mönstret då. Ja. Då borde väl kunna gå och göra det här då också, så här. Oj. Yes! It works! Man skulle kunna tro att du är ett proffs. Nej. Nu ljuger du. Du är förbaskat jävla lögn. Okej, vad ska jag göra? Du är en förbaskat lögn. Du är fake news. Jag är en lögn. Du är en lögn. Jag är kaka för jag är ally. Yeah. Okej. Okay. Var ska vi ha vår Tinker's Station då? Där. Där. Då lägger jag min där. Om du högerklickar på det så ser du att här är lite grejer man kan göra. En crossbow. Och då ska vara mask också här. På något sätt, jag kan nog hålla med Uminate här. Vänta. Din dotter kör nog vanliga spelet. Det här är inte ens något inte ens jag hade klarat av. Kör ett längre tag eftersom jag spelar spelet i 10 år. Jag har inte spelat originalspelet. Det här är Bjarki som försöker vara liksom märkvärdig. Ja, nej. Använd andra ordet som du påbörjar. Nej. Jag var torr i munnen och halsen. Som ja, okej, okay, men nu är det inte det längre. Så nu kan du säga det. Vart var jag någonstans? Jag skulle vilja göra en pilbåge här, höll jag på. Sen en crossbow skulle jag göra. Och det är så. Han tror att han är finare än oss för att han är från Island. Men han är ju bara en simpel invandrare även i det här landet. Ja, ska jag behöva sitta här och lära dig svenska, va? Oj, nu lämnar jag spelet här. Jag tror att jag trycker. Okej. Okay. Okej. Okay. Men, vad ska vi... Det här var ju jättetrevligt. Nu har vi gjort en sån där. Nu tar vi rewards. Redstone repeater. Mm. Vänta, jag har ju fått massa så här byxskor fick jag i alla fall. Mm. Vart är min kista, by the way? Där är min kista. Finns det någon snabbknapp man kan trycka för att få saker upp där, eller? Ja, bara shift och vänsterklick och bara dra över allting. Det här var det bästa ever. Come on back. Vad ska jag göra med det? Tryck på... Min kista är full. Hur gjorde man kista igen? Vänta. Måste jag göra en kista här? Min kista är full.
Du får avvakta lite. Chest! Vad hette min kista? Oj. Bengt. Bengt Bedrup. Den hette en cobblestone chest. Okej, okay. Nu ska vi söka på cobblestone. Här hade vi den. Jag på A. Nej, det ska. Där som tycker A. Och då skulle vi ha såna här stenplattor. Har jag några såna här stenplattor? Jajamän, det hade jag. Oh, det är... Ja, det här har jag planerat jävligt bra alltså. Mm. I found a chest. I found a chest. Åh nej, nu blev den ju dubbelt så stor. Det var ju... Vad skulle man göra med backpacken då? Tryck på E. Ja. Och så bredvid ditt huvud så är det en gul liten boll. Ja, okej då. Och då får du upp fler slott till på vänster sida. Mm. Så kan du lägga den i den tredje översta där. Och då har jag, den gör, hjälper den mig med någonting eller? Och så om du går ut ur menyn. Och så står du där och flashar din bruna kalsong. Mm. Vad sa du? Vad ska jag trycka på? T? Tryck på B som Bjarkovski. Ja, jag trycker på B. Händer inget? Nej. Nej, okej. Okay. Ta ut den ur den slotten igen då. Och lägg den i din hand istället. Och så, ja, nu har jag lagt den i min hand. Och så högerklickar du med den. Ja. Då har du ett litet inventory där du kan lägga lite fler grejer om du vill det. Okej. Okay. Du kan även, om du går ut i menyn, kan du shift högerklicka. Då får du lite valmöjligheter på vad som ska tillåtas in i kistan. Om den ska suga upp det automatiskt och det ska gå direkt in till kistan. Eller till väskan menar jag, eller om det ska hamna i ditt inventory. Ja, okej. Okay. Svenska för smutsen. Yes! Betalar ni den så går jag och tar vi det. Så då har du en extra sån helt enkelt. Varsågod, jag går en stekpanna ditt jävla as. Okej, okay, så jag fick lite... Den lilla stekpannan eller? Nej, det var en fyrkantig. Aj! Du dödade mig nästan. Hörde du ljudet? Fan, jävla drägg. Ät så du blir stark. Ät kaka. Du gillar att jag gjort det till hans personlighet att han är en invandrare. Han är ju en invandrare. Han har typ bott, säger så här, lagligt. Han har sökt asyl. Han är ju sån här som söker asyl i omgångar. Och sen till slut fick han asyl efter att han har varit för stark kopplingar till landet efter 9 år typ. Och nu blir vi inte av med honom. Och nu vägrar han ansöka om svensk medborgarskap. Vem fan vill vara svensk liksom? Ni har fått sånt Stockholmssyndrom på mig. Nu vill ni inte bli av med mig. Nej. Du är ungefär den nivån vi är på här. Du säger att du har lite köttklubbor där nere vid din hotbar. Ja, jag antar att det är min hungermätare. Ja, och den måste vara full för att du ska heala. Eller regenna, eller vad man nu vill kalla det. Jaha. Så bara högerklicka på kakan så tar du en tårtbit. Va? Och så har du börjat blinka där. Men nu slutar det blinka. Ja, men nu är du nere på under. Nej, men ja, precis. Men nu det ökade. Nu. Så då ska vi äta en bit till här då. Jävligt god bajskaka här. Då ska vi se. E då. Next quest! En make the melter. Okej, okay, trevligt för honom. Vilka melter vill du göra? Det är vilken som. Okej, okay, jag tar en Sea Red Heater. Ja, då tar jag en Sea Red Melter. Ja, ska vi ta bort de här andra. Då ska vi göra en Sea Red Brick. Det vet jag inte hur jag gör. Då behöver jag ha en Grout. Då behöver vi ha eld.
Och ja, vad består det? Vi ska tillaga det på något sätt. Det ska in i en ugn. No shit. Okej, men jag måste veta hur man gör en grout. Det är alltså typ clay, sand, gravel. Okej, hur gör jag gravel då? Genom compressed gravel. Alltså med hammaren på, vad var det? På kobbel, va? Okej. Och kobbel då? Vad, hur får jag... Fick jag ta i kobbel? Jag kommer fan inte ihåg någonting. Ja, hur gjorde man kobbel? Okej. Ja. Kobble. Jag vet inte. Du bara slår på sten med din hammare så får du kobbel. Okej, tack. Då har jag tre då. Är det? Cobblestone. Ja. Alltså du är lite creepy. Du står bara och gömmer i buskarna så här. Och bara typ spanar in mig på distans. Som att typ... How are you doing? Jävlar, du är så jävligt creepy, Bjarke, ibland alltså. Vad sa du? Ja, precis. Eftersom du bara det är kalsongemannen ute igen. Det är liksom livsfarligt. Vad håller han på med det med sin du är ungefär som Bögkaj till exempel, fast peddo-varianten av den. Du ser. Se nu hur äcklig han ser ut där borta. Han står där med sin höna i hörnet. Ja, vad håller han på med hönan för? Nu tar han upp en gaffel. Ska jag göra? Go away! Stranger. Ah, okej. Okay. Nu står han där ute. Ja, ja, okej. Okay. Ja. Give it to me. Han pansat i vägen. Kom inte åt honom. Måste jag gå och äta tårta för att jag är skadad? Så är det. Sitter och leker i buskarna. Ja, du skojar inte. Är du tjock också? Jag blir tjock. Jag måste äta tårta hela tiden för att du skadar mig. Okej, just det, vi skulle ha eld nu. Nu har jag lite kopp. Ja, just det. Eld. Ja. Räcker det med de här ljusen här ute, eller? Nej. Here's a stick. Du säger på, om du går in på receptet igen. Ska vi se, vad var det du kollade? Det var grout, va? Ja, precis. Jag ska göra grout och ska jag ha eld här då. Ja. Och då ska jag sätta ihop massa in... Okej. Okay. Då ser du... Om du trycker tillbaka där du var på grouten. Grout. Så ser du... Nej, gå ett steg tillbaka. Så ser du på vänster sida att där är en massa ugnar. Det är så... Det är där du får elden ifrån. Är det den du gör, eller? Jag tänkte jag skulle göra en sån ugn. En sea red. En smältig. En ugn som vi kan sätta grouten i. Okej. Men hur gör jag grout då? Det gör du med lera. Vad är det? Lera, grus och sand. Alltså, jag får hålla med Uminati. Alltså, det här är ju väldigt jävla advanced. Ja. Tror du detta var något... Is this a game for you? Goodbye, sir! Jag tror du bara vill belysa över hur jävla noob jag är, menar jag. Du måste äta mer tårta. Måste du? Varför då? Ja. Jag förlorar hälsa hela tiden. Det är jävligt skumt att du gör det. Jag har typ inte tagit skada överhuvudtaget. Och du bara svingar kring... Och blir skadad hela tiden. Jag tror min gubbe har AIDS. Det var roligt. Jag tänker bara på hur det ser ut så förstår jag liksom den kopplingen är plötsligt att du mycket väl kan ha AIDS liksom. Med det överbettet och springa omkring bara jag är en fri människa. Jag väljer att liksom, vad heter det, plocka på mig polkasånger istället för att visa att du har woods liksom. Ja. In your pansy. Så, nu har jag gjort en furnace här till dig. Så du kan få eld.
Okej, okay. Men jag måste göra sand och grejer eller vad det var? Japp. Ja, jag är på det stadiet. Ja. Ja, så. Jag är också på det, för jag måste ju ha samma bricks för att kunna göra den där grejen. Om du klickar på clay, för det är den som egentligen är den svåra just nu. Och då ska jag ha en clayball som jag får genom clay, som jag får genom clayball. Ja. Som får genom... Ja. Okej. Okay. Om du tittar på clayblocket och så där uppe på flikarna. Vänta. Clayblocket och så trycker vi flikarna. Ja, här uppe. Det som är längst till höger, om du bara klickar dig höger, så ser du att det finns en dripper. Ja. Som förvandlar, med hjälp av vatten, så förvandlar den dirt till clay. Så då måste Emunati gillar när folk håller med Adam. Jag brukar ju hålla med dig, även fast du är ett drygt jävla svulstigt as ibland. På ditt sätt. Så du får tolka hur du vill, men på ditt sätt. Charmigt, nej. Drygt, ja. Och det. Men jag håller med dig emellanåt. Du har varit en bra ledsagare genom Corekeeper. Och nu är det Bjarke som försöker ledsaga mig genom Minecraft modden här. Och jag kan inte säga att han gör ett lika bra jobb faktiskt. Han är lite förståndshandikappad personligen själv. Så att det, blind leter blind. Det är ungefär så det brukar vara när vi spelar. Ja. Men vart har vi vatten då? Kan du inte kissa lite så vi får vatten? Nej. Hepp. Måste vi gräva oss neråt då eller? Nej, då trycker du på E. Och så skriver du water. Ja, då kan jag göra muggar och kakor här. Nej, enchanted book. Tryck på högersidan så är där liksom bild på vatten. En blå fyrkant. Har du hittat den?